låda lagt under ryggen säng. Ja, just det. Jag har lärt dig det tricket nu. Dane. Ja. Om du vill hämnas på någon gång. Den bästa hämnden är att bajsa en glasslåda och ställa in under deras säng. Varför skulle man göra det för? Förstå hur lång tid det tar när de hittar den. Vad äckligt. Och sen om de väl öppnar den så bara är det äckligt. Ja. Jag fick inte vara med. Det är hela grejen. Det ska vara äckligt. Vad händer då? Fick du inte vara med? Nej, jag hoppade ur gruppen plötsligt. Jag kan fortfarande klicka på back, tror jag. Du hoppade själv. Ja, klicka back, klicka back, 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 ja. Det är min game. Oh, hejdå. Listen. Yes. Ni kör med någon form av ACU-kammo, fast inte. Fast det är någonting mystiskt här, för den håller bara på att loada hela tiden. Jag kan inte köra grejer heller. Det då jag tyckte leave in game och nu hör jag fåglar. Det känns tyckt. Jag hörde dem också, men de försvann fort. Jag är tillbaka nu i huvudmenyn i alla fall. Jag är i suddiga bakgrunden som man kan röra på. Jag väntar tills jag vet hur det går för stilt på. Jag är också inne. Nu är jag på menyn igen. Escape from Tarkov. Next. Customs. 620. Jag har ingen ficklampa. Men... 6:15. Ja, men det är samma. Så länge ni tar båda morgongrejer. 6:20, 30, 40 och så vidare. Jag är inne på listan. Hur går det att se på? Alla är typ level 50. Alla dör nu, får vi se va? De har ju spelat med på det. Det kommer i alla fall att wipas innan det går live sen i alla fall. Då tänker jag väl level 100 tills dess. Ja, jag är på listan. Hej! Du har fått en invite. Attention, your character is still in the raid. When you leave the raid, you don't get anything. Not received the server status. Uh-oh. Det vill säga att du måste köra färdigt den här själv. Mm. Mm. Ja, min AK det. Nej, om du kör den så bara ta dig ut. Skit i att göra någonting, bara ta dig ut. Jag hittar en bättre karta förresten. Ska vi hoppa in och se om vi hamnar på samma där? Ja. Skynda in. Nu kommer tjejen hem. Ska låta henne spela istället. Bättre skills. Skiftar hex. Wicked reflexes, sir. Det är en bättre karta. Jag behöver inte karta på den här skärtkartan. Ja, men den visar massa drops som inte visas på de andra kartorna. Nej, jag går fan och ligger, tror jag. Gör det, Rigga. Du är väl. Jag går här. Jag kommer, vänta. Gör inte det, Rigga. Men... Pelle kommer imorgon, över till dig. Imorgon, Pelle, när du drar så får du ta med glassbitten. Blä. Blä. Det är ju skärtväder här också. Men fan. Är alla inne eller? Jag vill soporna. Soporna? Ja, om du har kartan så är det mycket lättare. Jag är vid trean på kartan. Har du två skärmar? Ja. Ja, jag är på tre. Parking lot spawn. Ja, nej men... Ja, precis. Där är jag. Jag springer över till röda nu. Till samma. Jag börjar med blåa lilla. Jag tror jag är vid fyran. Ja, men jag är inne på... Jag fick kort. Jag är vid train car spawn. Jag är inne vid röda i alla fall. Säg siffrorna så mycket bättre. Sexan. Jag är ju nere för åttan. Nej, det var jag inte ens kartan på. Jag var
vid tvåan. Jag kommer in nu i röda. Ja, jag går också in i röda. Är det du eller? Du tänder lampa precis där. Ja, fink lampa. Ja, jag är bakom dig. Jag är vid blåa vid... Kör. Okej, men vi möts i... vad heter det, warehouse, då, röda. Ja. Jag tar upp ställning där uppe. Vill du gå och kolla lådan eller? Bolts, det är inte värd någonting. Om det är någon som har custom-snyckor så... är det olåtet. Jag håller på att kolla för att se vad jag kan hitta. Fan, mysigt du. Alltså regnet här inne var ju skitmysigt. 238 nycklar, det var ju meningslöst. Hur ändrar man mellan Safari modes? En B. Där har jag ingen aning om man har koll på vilken man har valt. Du kan ju spekta i och för sig. Vänta, jag men kan L. Ja, vad händer då? Då tittar du på vapnet. Vad vill man på det? Ja, jag vet inte, jag tänkte man skulle kunna se vilket L-läge man hade, men det gick inte. Nu skjuts det på min i alla fall. Trycker man kontroll T så kollar man, eller vad säger, shift T så kollar man om man har ammo i... Ja just det, tjej. Någon springer här med mig nu, jag är vid blåa fortfarande. Okej, okay, men kom mot röda då. Jo, man ser visst ammo på. Vänta, det är någon knapp till jag hittade som är intressant. Men om du har folk där borta, Pelle, borde du koncentrera på annat än... Vad sa du? Om du har folk där borta, borde du inte hålla på att kolla på kontrollen. Nej, jag är klar. Kom till röda så drar vi. Dra till röda nu. Ser jag dig? Om det är du som springer? Ja, jag springer fullt ut. Vi containrar den nu. Vi är sophögen nu. Kommer in. Vem är det? Vem är du? Det är jag, det är... Nej, det är inte jag. Jag sköt ihjäl någon utanför här. What the fuck? Nu är jag upp. Det var ingenting för att du med en scabbard. Ah. Men jag hittar precis en annan knapp. Om du trycker Ctrl T. Någon rör sig. Mellan... Jag är inne, nere nu. Ja, jag går in i containern inne nu. Här, röda eller? Någon lyser lampa på mig nu. Ja, kör. Laser och lampa och så vidare. Ja, det visste jag inte. Ja. Jag måste hela mig själv. Vi är ju inte i samma i alla fall. Nej, okej. Okay. Men tar ut mot en extract så fort du kan då. Ja, men det är skjort säkert. Jag är lite skraj. Förstår du. Ska vi dunka mot... Vad jag säger? Se till när du är klar på det. Jag försöker lägga bandage på... Jag blöder inte. Jag har fresh wound där jag har på left arm. Sen är den röd. Vad betyder det? 0,60. Ja, då är den helt... Om det är 0,60 är den helt paj. Vad hänger den bara i bitar liksom? Kan jag lägga splint på den då? Nej. Men då, jag tror inte jag kan göra någonting med den. Jag tror det är fucked. Du skulle kunna förlåna mig en e-fuck och testa om det funkar. Ja, jag använder just nu en saleva där, men den ger ingenting. Här, prova den. Jag har mark key, vad är det för att? Jag har plats för ifall. Ja. Kom in med full hemma. Den gör ingenting. Den är identisk med salevan, fast den är sämre än salevan bara. Okej, droppar du den då? Ja, hur droppar jag? Här klick till skadiga. Salevan är samma sak, fast den har 550. Jag tänkte ta med grizzlypacket, men jag tror inte det skulle behövas. Ah, vi sticker nu. Vänta, jag har ju en rysk AI-2 har jag också. Ja, den är ännu sämre. Ja, men det kan inte göra någonting åt här. Nej. Jag satt... Ja, ni hörde när jag sköt dem. Tapp. Sticker vi norrut då? Jag blev så jävla rädd så jag sprang in för att du började skjuta mot mig. Har vi kollat den? Vart då? Här finns en låda. Nej, den har vi inte kollat. Det är så onajs vara här, för här är alltid massa fresh bones. Men vadå, kommer folk in efterhand? Det var massa ammo. GP20. Ja.
GP20, inte det granat? Nej, 6P20 är flandern med granaten. Ja, då den. Hur fan fick du på sikte på din AK? Jag satte på massa, alltså jag har ju hur mycket delar som helst med en AK. Men den har ju ingen sån här sidofäste. Så det är siktespas du kan sätta på järnsikten. Precis. Ja, men den här sidosiktespasen finns ju inte på AK. Men det är inte en sidosiktespas, det är en sikte du sätter på. Om du kommer och kollar. Ja. Ja, jag ser, den sitter på. Precis. Vill du lotta här nu? Ja. Hitta nyckeln. Jag har nyckeln till mark.key. Håller du inåt den så håller jag porten. Yeah. Vad kan mark.key vara? Ingen aning. Här. Nice. De är jättevärdefulla. Vilka då? Dubbel av batterier. Tre sådana kan du byta mot någon. Jag kommer inte ihåg. De är bra att ha i alla fall. De är värde typ 3,5 eller låt säkert om till den där tanten. Vem var det som sprang? Inte jag. Blir det något utanför eller? Ja. Till höger på hans egen muren eller något. Room 14, för någon kommer hämta längst ner. Jag kan inte ta med. Jag kan ta. Vänta, jag ska se om inte jag har en 2-14. Då går jag med en 2-14 då. Ja, skit den då. Någon som sköt på mig kom bak. Nytt fel. Om jag knäppte dörren, är det bredd eller? Ska inte breacha dörren, är inte det bättre? Jag vet inte om det är bättre. Jag tror inte det. Jag öppnar. Du sparkar upp dörren. Jag öppnar så går jag ut höger. Håller höger. Håller vänster. Ja, det ser lugnt ut. Vi pottar över till vänster sida vägen så trycker vi upp mot Rave Carson. Egentligen skulle jag bara ta och droppa den här skiten och satt där ute så jag får tillbaka den på försäkringen istället. Ja, det kanske är smartare. Just det, jag läste på försäkringen. Det är ju inte in-game time det handlar om, det är inte realtid. Aha. Okej. Vänta, det finns en... Är det ingen dropp här? Det finns dropp på andra sidan till höger. Men du vet att det finns två vägar över också. Det är lite, nej, tre vägar över. Tre vägar över. Vi kan gå över den nedre för då kommer vi direkt upp till två lådor nu. Ja, det är lådor precis över den. Då missar vi ju kontoren i sig. Eller lägenheten. Men vi kan gå ner dit sen. Oj, nu laggar det upp. Oj, där kom. Det är ändå bättre att ta kontoren direkt då. Lägenheten direkt nu. Men alltså det är två lådor vi går över här nere så kommer vi upp till Magspare. Plus att vi slipper skavsen där borta. Det är riktigt skärtigt väder för att boka med skavs. Nu, när han var bear förresten, när han sköt. Han har svarta kläder på sig. Mhm. Ja, det har också gjort i Factory när man är skav. Nej, men Scavs har inte svarta kläder. Nej, men alltså när man spelat som ska. Vart tror ni jag? Den där? Vart? Ja, Pelle för mig, okej. Okay. In höger här. Om man tycker tab får man ju se hur mycket ammo man har kvar. Vad sa du? Tab? Ja, det står ju många skott kvar i magasinet. Jag bara snabbt kolla på inbasen. Nej, ja. Detta låter så jävla magiskt. Jag har köpt nytt headset och det... Du låter faktiskt mycket lägre än du gjorde igår. Jo, jag tog bort... Låda. Jag hade någon boost igång. Jag tog bort. Är det för dåligt eller? Ja, det feta nu hör jag lite. Jag kanske har sänkt det, men jag tror inte det. SP8 och en lampa. Gött. Ja, jag tänker. Saiga Mag. En amplifier. Vad coolt.
Så, jag får bättre nu. Ja, lite högre. Gött. Nu är det som igår. Ja, jag är klar. Okej. Okay. Jag får inte med mig allting då, så vill ni plocka så plocka. Är det något intressant kvar nu? Det är bara ett mag och en chainlet där i. Chainlet så bra? Jaha, de är bra, men jag behåller hellre mitt filter och min graphics card och circuit. Jag hittar ficklampan, men jag kan inte peta på den på något. Ja, plocka lite skit så slänger jag grejer sen. Vi är färdig. Nu kör vi. Gå upp hitåt. Det ligger en väska här uppe också, om vi lever i industrin till vänster. Ja. Det är bara massa medgrejer. Oftast dåliga, eller ja, det är för sig lite allt möjligt. Men... Vart ska vi? Norrut. Norrut längs vägen. Upp ja, tillbaka. Inte in på området. Nej. Vi tar och krossar igenom så går vi bort till lägenheten. Router. Nu ska vi kolla. Crackers och någonting mer. Ja, det låter ganska ondsamt. Där, ska jag här ute. Han är på bron nu. Behöver jag den? Ja, vi kan knäppa honom och se honom. Ja, han kryper ner den. Ser ni eller? Han är ute på bron nu. Ta mig fram här bara. Vad är det? Ser honom inte. Nej, ni hör honom. Där. Jag kollar om jag får vinkel härifrån. Han skjuter på mig. Han missar. Försöker skjuta bort det härifrån, men jag ser honom inte. Ja. Han har grejer, han är kittad som en lilla röv alltså. Släpper förbi mig sen där, spurs ut ur bilen. Tack. Jag står vid bilen. Ja, jag är också vid bilen. Ser honom inte, jag vet inte om han står uppe, han sitter. Oh jävlar, han knäppte mig. Jag har kits, Pelle, så du kan ta mina grejer. Alltså väst och sånt. Han bara dubbeltappar mig. Men mitt vapen är helt värdelöst. Ta min AK istället. Det är action utanför mitt hus. Nej, han tar verkligen ingen skada. Jag håller på att ladda mitt mag. Så. Helt slått till dig. Han är igång. Hallå. Snyggt. Jag är allt löst nu på CB. Jag tog hans väst och hans AK i alla fall, så den, för den försäkrar vakt här bak. Allt är försäkrat. Ja, så droppar jag AK:n sen bara. Ryggsäcken är en stor ryggsäck också, ifall det är någon som inte hade rygga. Jag hade en skitrygga, men jag kan... Du kan ta den. Ja. Du får nog plats med skitryggan i den ryggen om du vill. Men den var helt tom typ, den hade... Jag vet inte vad den hade vis. Varför kan jag inte plocka upp skiten? Måste jag searcha den först? Nej, du måste ha ledig slott och stoppa den på. Ja, där kom den. Du hade ingenting i den än. En grej hade jag kommer inte ihåg det var bara. Det har ingenting på. Det var ingenting i ryggen, nej. Jag hittade ingenting när jag kollade. Kanske inte var det. Ser du din AK sluta? Jävlar, vad flåder den var då. Den är nice. Ja, jag är redo. Ja. Yeah. Jag vill norrut längs vägen här, för det finns en cash register jag vill se om man kan tömma.
Finns pengar. Är du med eller? Ja, jag vill bara ladda mitt vapen. Så. Jag är inne i den där plåtskjulet. Plåtskjulet är på vänster sida. Ja, precis. Ska vi kolla honom, skammen? Nej, jag kollar honom. Jag har tagit allt. Det var vapnet också. En liten pistol var den han hade. Va? Var det det han hade? Han sköt med en PM. Det var den jag hittade på. So what? Då är skadenivån är helt fucked. Jag sköt honom så många gånger. Det kom in. Jag vet inte. Cash men det gör det inte. Carl, du har en laserpekare. Lite mer kanske. Mm. Feel free to use it. $600, okej. Okay. Vad vill jag äta då? Skjuts till höger. Hur tar man förbi här då? Ja, ah, här är det. Men vi ska följa... Min katt är så ledsen så att hon... låter hon.